Tjenare på er. Välkomna hit till en lite mer annorlunda video. Har egentligen ingenting med ölbryggning att göra alls. Eller ja, lite grann har det. Det är ju så här att ölbryggning, det drar ju en hel del ström, va? Så att vi har beslutat oss för att investera lite grann i solpaneler. Så nu är de i full färd här och monterar solpaneler. Så jag tänkte jag skulle bara... ja, dokumentera lite grann. Det kan vara kul för er att se hur det här funkar. Yes. Men om jag ska gå upp på ställningen och kolla läget lite grann. Vi återkommer. Ja, men då så. Då är vi uppe på taket. Då har de börjat monterat fästena här då. Ser väl bra ut. Ja. Det är 24 paneler som ska monteras. Dels på huvudhuset. Sen även där på våran lilla uthuset här på baksidan där då. Så det här blir kanon. Ja, jag vet att det finns de som kommer säga att taket ser för jävligt ut på det där huset, men ja, det vet jag om. Det är färgen som har släppt, men taket i sig är inget fel på, utan det är bara beläggningen som har släppt. Så hela baksidan där är ju helt plåtren i princip, och då kommer panelerna upp där. Sen skulle man väl kunna snygga till det lite grann och måla här i sommar då, på framsidan. Ja, som ni ser, vädret i Borlänge, kanonväder idag. Våren är på intågande, om man säger så. På en liten överblick här hur tomten ser ut helt enkelt. Yes. Nej, men det var väl lite allt om det just nu. Så kan vi väl filma lite mer sen när vi börjar få på lite paneler här. Det här taket la vi om 2009. Så att, ja. Det blir bra det här. Yes. Ja, men då är vi inne på dag 2. Då blir vi lite mer gjort faktiskt här. Alla paneler är uppe på huset. De här panelerna ligger visst på 415 watt. Så 24 paneler, det skulle bli 9900 då. Någonting sånt där. Så det känns väl gött. Visst. Vi tar väl och knallar upp och ser hur det ser ut. Ja, men sådär. Det ser riktigt tjusigt ut faktiskt. Det ska bli väldigt spännande att se hur mycket man får ut på de här panelerna. Och ja, de har börjat att sätta upp fästena på lilla huset också då. Uthuset. Så att, ja, nästa vecka då kanske det blir inkopplat. Jag vet inte om jag sa det tidigare, men kablarna som, det är ju kärle i backen just nu, så de här kommer ligga löst uppe på marken så länge. Och så får vi gräva ner dem i, ja, när kärlen har släppt helt enkelt. Det är väl det enda raka. De sa att det brukar vara så man gör i alla fall. Då litar vi på det. Visst. Ja, men en liten uppdatering. Vi kan väl filma lite längre fram idag och se hur det ser ut. Så fram till dess då. Ja, men då så. Då är vi klara med installationen av solpanelerna.
Ja, som ni ser så vart det ju full vinter här igen i Borlänge. Måndag, tisdag, då kunde inte installatörerna vara här på grund av att det var så fruktansvärt mycket snö. Så att, ja, det kom ju rejält med snö i helgen då som var. Och idag är det fredag. Och de har precis varit här och gjort besiktningen av solanläggningen. Så att, ja. Kan väl ta och vända på kameran igen då. Så där. Där har vi. Ska vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 paneler. Sen har jag ett antal på lilla huset då. Så det är totalt 24 paneler som vi har installerat. Så att ja, ölbryggning och solpaneler. Har det någon gemensamhet? Har det någonting gemensamt? Ja, det vill jag väl påstå egentligen, för jag menar, ölbryggning drar ju lite ström, så att, ja, då tycker jag att det är så. Eller vad säger du, Luna? Hej! Alltså, ja. Ja, som ni ser här så ligger ju slangarna på marken just nu. Det är ju lite svårt att få ner dem här i backen, så att framåt vår sidan här, när kärlen har släppt, så ska kablarna helt enkelt grävas ner då. Och ja, här har vi växelriktaren. Den sitter här på utsidan av huset. Jag ska göra någon form av, ja, vet jag, träram runt den här så att man döljer den lite grann, men ja, det är ju en IP65-klassad och den sitter här under taket och här är det inte speciellt mycket sol heller, så den sitter bra skyddad där. Yes, vi kan väl göra så här, vi tar fram telefon så får vi se vad anläggningen producerar just nu. Jag ska bara knappa in lite grann här, så tar vi fram. Jag hoppas att det syns då. Där har vi. Just nu så trycker panelerna ut 5,89 kilowatt. Så 5890 watt. Så det är bra. Och idag totalt har vi producerat 6,78 kilowatt. Visst. Nej, men ja. Nu har ni fått vara med och se lite grann i alla fall av det här med solpanelerna. Jag tänkte jag kanske gör någon uppföljning på det här sen lite längre fram. Och ja, jag vet inte om jag ska göra reklam, men i alla fall firman som har installerat panelerna åt mig heter Sol och Tak här i Borlänge. Och så är det med det. På återseende så ses vi. Hej.